det känns väldigt bra faktiskt. Första intrycket är att det är en väldigt familjär klubb och de har tagit hand om mig väldigt bra. Så första intrycket är väldigt positivt. Mm. Vad säger du om träningsanläggningen och arenan? Nej, men det är väldigt professionellt. Vi har ju alla faciliteter till att genomföra bra träningar här och förbereda sig inför match. Mm. Du har representerat en del klubbar. Kan du berätta lite om din karriär fram tills nu? Började min fotbollskarriär i Genief, som även är min moderförening. Sen tog jag steget vidare till Elfsborgs ungdomsakademi, där jag var i 2,5-3 år. Och sen så lämnade jag Elfsborg och skrev på för Motala. Där var jag i 6 månader bara. Och då gick lasset vidare tillbaks till Norrby. Där jag hade en framgångsrik säsong där vi tog upp Norrby till första gången till Superettan historiskt. Och från Norrby så värvades jag till Eskilstuna. Där jag var 2 år. Vi tog klivet upp från Superettan till Allsvenskan. Tyvärr så åkte vi ut direkt ut ur Allsvenskan, men jag lämnade klubben och skrev på för Dalkurd där jag var 6 månader. Sen gick jag vidare till Mjällby då, och från Mjällby till Häcken. Vad har du samlat på dig för erfarenheter genom åren här nu? Nej, men det har ju varit många olika. I och med att jag har bytt väldigt många klubbar så jag har samlat på mig, tagit med mig något från varje klubb och förening. Så det har bara varit positiva erfarenheter. Och rent fotbollsmässigt då? Tror du att du har utvecklat dig alltså till en bättre spelare genom att spela, som du var inne på, olika typer av spelstilar? Jo, men det tycker jag absolut, och det är något. Det på det sättet jag har byggt min karriär. Jag har tagit steg för steg, och på de vägarna så har jag lärt mig många olika grejer, men även utvecklats som både person och fotbollsspelare. Mm. Kan du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Nej, men det är att jag framförallt har en arbetskapacitet där jag gillar att fylla på i offensiv, men även jobbar väldigt hårt i båda riktningarna. Sen i och med att jag har samlat på mig erfarenhet så försöker jag styra och ställa bakifrån också och försöker hjälpa mina lagkamrater till att vi presterar en bättre fotboll för varje dag. Mm. Det är match imorgon. Utsikten väntar på Bravida Arena. Du är med i truppen. Hur känns det? Nej, men det känns väldigt, väldigt bra faktiskt. Det ska bli otroligt kul att ta på sig den gulsvarta tröjan och springa ut på Bravida. Så det känns väldigt spännande och väldigt roligt. Se fram emot dagen. Grymt, tack så mycket. Tack.